Jag hade just fått slalomskidor. Och jag var så ivrig att jag glömde att äta. Och en hel dag utan att äta. Och till slut så svimmade jag. Utmattning. Och krockade med en lyktstolpe. Och jag fick hjärnskakning. Och pappa körde mig till sjukhuset. Läkaren sa att det var bra att leka länge. Men att jag måste komma ihåg att äta emellan. Jag svimmade alltså. För att det jag höll på med, det var så roligt att jag inte hade tid att ta en paus. Det finns något mer här som är otroligt bra. Den här iven, va? Den känns väldigt avlägsen.